Hej. Hej. Det är en ära för mig att stå här och presentera kvällens, dagens huvudperson, stundens huvudperson. När jag träffade honom första gången, då var vi på Bollnäs folkhögskola. Ja, typ så. Han var en ganska lugn person. Han gick omkring med sina pedaler sådär, sin rygg som han har. Men sen började han spela. Wow. Alltså, på riktigt. Ni vet den här känslan när man är så här. Man är lite skeptisk i en början. Så här, elbas. Och så sen så bara började han spela och man känner, wow. Den där personen alltså, wow. Vilken närvaro, vilken mognad. En person med en helt unik röst. Ett halvår senare träffade jag honom här, i detta rummet. Ja, typ så. Han var samma person liksom. Han gick med sin rigg och han gick, ja, så här. Men han är ju helt fantastisk. Fantastisk i alla fall. En människa med alla de bästa kvaliteterna. Han är en människa som verkligen har öppnat mina ögon för hur en elbas kan låta. Han är en människa som alltid har en bestämd åsikt. Som han vänligt men bestämt delar med sig av till omvärlden. Han är en människa som med sitt varma, varma leende får en att känna sig trygg i alla stunder. En norrländsk dröm från Umeälvens klara ström. En stor applåd till min fina vän Seth Sjöström. Jag kan börja prata. Hej i alla fall. Och hey. Välkomna hit. Det ska bli jättekul att spela några låtar. Jag tycker det är kul med så här koncept liksom och såna här konserter som har liksom en helhet. Och, så där. Och jag funderade på vad jag skulle hitta på för någonting för den här konserten. Och kom inte fram till någonting. Det blir tyvärr inte så, utan vi ska börja spela några låtar. Unknown Language. Och då har jag med mig Rolf på piano.
Thank you.
Thank you.
massor med folk på scen. Yeah. Alltså jag har skrivit körar. Jag vet inte hur man skriver kör, så att, det är lite spännande det här. Men om det låter illa så är det nog mitt fel mer än själva kören. Men vi gör ett försök i alla fall. Och då har vi Johannes, Albin, Eskil, Sebbe, Irma, Alicia, Isabella och Tuva på i kören. Ge dem en applåd. Yeah. Och sen så har vi också fått upp Isak på saxofon. Yeah. Och Isidor på trummor. Den här låten heter Kom hem. Och det är den enda låten som jag har skrivit som jag faktiskt inte vet riktigt vad den handlar om. Oftast när jag skriver så kommer liksom låtens mening kommer fram allt eftersom jag skriver, och till slut så har man liksom en låt med en mening och en titel. Men den här låten så visste jag vad den hette. Innan, långt innan själva låten var färdig, så visste jag att den inte kom hem. Och nu när den är klar så, och den har text och allting, så vet jag fortfarande inte vad den handlar om. Jag tycker det är väldigt spännande, men vi får se. Jag kanske är för ung och dum för att förstå den, men jag kanske förstår den sen. Vi får se. Men ja, Kom hem heter den. Thank you.
Det spelas en stilla sång. Kom hem, kom hem. Hördes den gång på gång. Kom hem, kom hem igen. Tack så mycket. Vi ska spela en sista låt. Och då ska vi få ha med oss Sebbe på gitarr också. Det blir helt underbart. Vet du vart som tog vägen då? Där är han ju! Sebastian! Ja, den här låten heter Clarity. Jag behöver inte säga så mycket mer. Och det är sista låten. Tack för att ni lyssnade. Thank you.
Hej och välkommen. Det blir en norsk introduktion idag, så jag hoppas ni gillar det. När jag satt och skrev den här talen igår så insåg jag att jag hade brukt exakt samma struktur som Jens sin tal igår på mig. Men det blir bäst. Den 16 augusti 2020 var första gången jag mötte Jens. Jag hade ingen aning om hur jag skulle dela rummet i mitt nya hem, Holken. Jag tillbrakte den första natten på rum 1005 alene i dype tanker av vem som skulle ligga 2 meter ifrån mig det nästa året. Jag var livrädd. Jag var livrädd för att det skulle komma en astråkig, stel, ofräsch, obög, not cool person genom dörren. Jag tänkte att min enaste chans till att överleva socialt som en ensam norrman de första veckorna var med hjälp av en dynamic duo, en kemi bland 2 människor. En man kan lita på och känna sig trygg på i en hard times. Jag gick upp dagen efter, spänt på min nya roomie. Dagen gick så snabbt förbi och för jag visste ordet det så såg jag en brett smilande danske komma gående in på holken med sin gitarr på ryggen. Det var kanske det allra största smilet jag någon gång har sett. Jag kände en lättelse och tänkte, detta är säkert en person jag kan trivas gott med. Han är mycket trevlig, mega positiv och han är också förstis. Efter att vi hade pratat i en kvart tänkte jag, shit man. Jag förstod inte en skit av det han sa. Alltså jag tror att vi pratade om en grej i en kvart, fast vi måste reflektera vart enda år 14 gånger. Jag frågade Jens, vart kommer du från i Danmark? Så, vä? Vi kan prata lite tydligare. Vart kommer du från i Danmark? Vä? No! Det ska jag väl bli en väldigt bön, men. Jag bara, ah, mm. Men det blev bättre. Och det blev bättre snabbt. Vi besegrade språkbarriären och blev riktigt bra homies. Början på den next dynamic duo i en Skurup. Sen så fick han flickvän. Men seriöst, Jens. Han är en riktigt god kompis. Som man kan prata med om vad som helst och följa sig trygg på. Han är en härlig person som aldrig släpper på sitt underbara positiva livssyn. Som ljuser upp allas vardag. Jens är woke as fuck. Han har starka meninger om politik och miljö. Och han ger världen mer nästekärlighet. Någon som verkligen får en till att tänka på vilka värderier som är värt att leva livet efter. Jens är det ultimate Danish hunk. Jens är det ultimate Danish hunk med sin läckliga kropp, sitt läckliga smil och tidens bästa mullet en mustache combo. Jens är också en fantastisk musiker. Hans personlighet känner verkligen genom hans musikalska uttryck. Och han har en ämne till att sprida glädje och bagness varje gång han spelar. Då jag kom till Skurup var allt jag önskat mig en bag roomie. Idag kunde jag inte varit mer stolt över att presentera the best roomie and friend ever. Ta väl emot Jens Bonnerud!
Tak. Hello. Ja. Først af alt vil jeg gerne sige tak til Rolf for den søde gullige præsentation. Det gjorde mig tryg, inden jeg skulle herind. Yes. Så nu er det mit spil, og vi har lige spillet en låt. En af mine låter, der hedder Back in a Box, som jeg skrev, da vi var i coronakarantæne på Holken. Så sad jeg inde i min lille box, jeg havde bag på det. Men anyway, i aften der kommer jeg til at spille mine egne kompositioner. Og nu skal jeg spille en til med min yndlings Estonian bass player Kertu og Mikkel Wust himself. So give it up. Og også en kæmpe stor hånd til Hilda, Jakob Stjubanowski og Isidore selvfølgelig. Tak til mig. Den her næste låd, den hedder Phoenix Flammer, og den handler om en phoenix, som er den her mystical creature, som ligesom er sådan en rød fugl. Og så når den dør lidt, ligesom, så bliver den født igen i sin egen aske, som jeg tykker er jævla cool, ligesom. Så det her, det er Phoenix Flammer. Yeah. Phoenix Flames, hvis
Thank you, og tak til Kato og Mikkel. Det spiller så jævla bra, altså. Nu vil jeg gerne... Okay, en lille historie her. Jeg gad jo godt have sang på mit udspil. Men jeg tænkte jo, at jeg ville køre egne kompositioner. Og så det blev så betyde, at jeg skulle skrive min egen tekst. Og jeg tænkte ligesom, at jeg helst ville skrive en tekst på dansk. Men der er ikke nogen danske sanger her på Skurup. Så den idé, den blev lidt... Ja, den valgte jeg da varmt at gå med. Og så i stedet for så bestemte jeg mig for at skrive sådan en good old sweet, eller ikke sweet, sådan en good old sad love story. Eller en love song. Eller det er lidt en blanding af en love song, og så, eller en sad love song. Og så handler det også lidt om, når det er vinter, og man ligger og fryser i sin seng. Og så det eneste, man lidt ligesom ønsker sig, det er, at der er en person, der kommer og ligger sammen med en. Altså ikke at have sex, men bare ligger og varmer en. Ja. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den her, men nu skal jeg i hvert fald præsentere Wunderbar Tuva til scenen. Ja. Thank you.
Kommer til min sidste låt her. Og den her låt, vi havde sådan en teoritime med vores dejlige lærer Christoffer, hvor han spillede ulike sådan store bands arrangementer. Og der spillede han et af Marie Schneiders arrangementer, der hedder Hang Gliding. Og jeg kom i hug og var fuldstændig mindblown, da jeg hørte det. Det måske være det bedste big band arrangement, jeg har hørt. Det er virkelig, det måske I alle lige gå hjem og lytte på, det er... Ja, men det kan ikke beskrives mor, så bare det er. Men anyway, jeg fik... Jævlig mig back på at gøre arrangementen til mange blæser, ligesom. Fordi jeg tænkte, hvis man kan komme i nærheden af noget af det, hun havde lavet, så ville det være en succes. Så nu skal vi spille en lille låt med nogle blæser her. Og jeg har også... jeg plejer at præsentere lidt blæserne først. Vi har Isak på sopransaksen, og vi har Eskil på altsaksen, Vida på tenorsaksen, og selvfølgelig Agnes på flyglhornet i dag. Yeah. Og så har jeg fået set, hvilket udspil forresten, med på den her låt, sammen med Gustav også. Også hvilket udspil, jævlar. Der er mange bare udspil. Men ja, den her sang, den hedder Forårsblomster. Som betyder vorblommen. Ja.
Since the one,